på er och välkomna till ett annat litet livlingsmys där jag kommer svara på resterande av era frågor. Jag testade det här förut med en annan häst, men någonting hände med den videon, så vi kör ett nytt försök. Så denna gången så blir det min lilla Irish Cob här, eller stora Hillien, som får vara med på vårt lilla levlingsmys. Och ja, så vi kör helt enkelt igång. Vi ser. Jag tänkte att jag börjar här idag vid Jovikstallet. Och detta är ju som sagt de resterande frågorna. Sen får vi se hur jag fortsätter med för andra videos. Så jag har ju redan fått några förslag från er och det kommer säkert komma flertal av de förslagen som ni har gett. Jättefina förslag. Tackar jag mycket för. Och första frågan här då är vilken favorithäst här jag har här i SSO. Och jag kommer ju som sagt alltid att älska min Startis. Och ja, utöver den så skulle jag nog säga alltså jag gillar verkligen de nya fullborden. Så är det då. Ja. De är ju riktigt, alltså de är extremt fina. Så men alltså min Startis har ligger väldigt nära hjärtat så att säga. Mer på allt. Jag kommer vara hyfsat snabb med frågorna så att vi inte drar ut på det allt för mycket. Jag är väldigt bra på det, har jag märkt. Ska vi se. Ta svängarna först. Vilken ras vill du att SSO ska uppdatera? Jag skulle faktiskt gärna vilja att de uppdaterar. Det är egentligen tre raser. Jag kommer bara nämna dem lite sådär snabbt. Och varför det? En snabbis och det är frisen. Det är på grund av att jag gillar den äldre modellen. Men jag skulle vilja ha en uppdaterad sådan. Jag tycker inte om den här tigertassen på den nya. Och jag vill ändå ha den här lilla bastanta med den här. Alltså lite, inte riktigt som Irish Cob, men alltså. Ja, jag tror ni förstår lite vart jag kommer ifrån. Eller ja, jag tänker. Och sen så är det ju två till då. Det är Islandshästen och Mustangen. Islandshästen, för att jag tycker att den helt enkelt behöver en uppdatering speciellt i gångarterna. Och också utseendemässigt. Och Mustangen, alltså jag tycker ju bara att jag tycker att de ser, alltså de är väldigt fina hästar. Men jag tycker det är lite trist att man inte kan använda de nya, jag vet inte, grejerna liksom, som till exempel grimmor och nya skydden och så vidare på Mustangerna. Nu kan inte jag jättemycket om, ja, om Mustanger. Men ja. Jag tänker helt kolla in lite på det och liksom alltså göra dem helt enkelt så likvärdiga som möjligt. Nu vet jag inte riktigt hur det ser ut för tillfället. Eftersom jag inte kan så mycket om dem. Japp. Kanske ska försöka prata lite långsammare. Nästa fråga är om jag rider IRL då.
Och också var det en extra fråga där om vilka av alla klubbar som du har varit med i som är din favorit. Och då kommer jag ta liksom, alltså utesluta Sneaky Dragon som jag är med i just nu. Och ja, jag rider. Jag har gjort det sen jag var liten och sen uppehåll och sen börjat igen. På äldre dagar. Oj då. Klubbar, då, jag kommer bara sikta mig in på det här kontot. Och detta kontot så har jag inte varit med i, alltså, jag har inte varit med i många klubbar alls, overall. Men då är det egentligen, så, ja, då är det en som står ut. Och det är, vet du, vad heter de nu då? Jag skulle kollat upp det. Den upplöstes nämligen och jättefin klubb. Snow Owls tror jag de hette. Jättehärliga personer och som vissa som jag fortfarande har kontakt med. I olika åldrar. Jag tror det var någon som var i min ålder. Men ja, det var ingenting som liksom störde någon att man var i olika åldrar. Oj, oj. Den här banan är inte min starka sida. Ja, och sen så, ja, det är den då, bara för att jag har inte varit med i så många klubbar. Mer än den och jag tror en till och sen Sneaky. Nästa fråga är då vad jag tycker om fiskhästarna. Ja, jag tycker det är, men gud den mig. Jag tycker det är intressant att de kommer upp med lite så här udda nya, men och jag älskar verkligen alltså djuren som kom med. Har ju fått smeknamnet efter den också, Rockan. Åh gud, nej, var ju med Rocka. Ja. Jag glömde min Rocka. Vi får överleva. Men annars så, alltså jag vet inte, jag är så kluven när det kommer till den. Alltså, och sen kommer det ju det här som det alltid gör. Att, alltså med alla, vad ska man säga, magiska hästar, urhästar. Att de kan vara jättefina i vanlig form, om man ska säga. Eller liksom när de ser ut, ja, så här. Och sen så är det liksom bara nej, hade den färgen är magisk. Eller tvärtom, va? Man bara tycker åh vad här fräck den var. Men så ser det inte vacker ut när den icke är magisk. Så det är det också. Den har jag alltid väldigt svårt för. Jag önskar man kunde stänga av det magiska ibland och, eller välja att bara ha det på liksom. Ja. Så det är min åsikt om den. Vad som fick mig att fastna för SSO? Ja, alltså, först och främst så var det ju liksom uppdragen. Alltså jag är ju väldigt så att fortsätta framåt. Liksom, jag vill liksom, ja, helt enkelt komma framåt. Och jag tror att man börjar på level 0. Och det var liksom bara att kämpa. Jag levlade upp väldigt fort. Skapade ett till account, fortsatte.
Levlade på båda och höll på. Och sen kom ju det här med klubb då. Och det var då, det gjorde ju en helt, alltså gjorde ju spelet helt annorlunda. Det är ju så mycket nytt liksom, att, som man inte vet om från början. Och när klubblivet kom, om man ska säga så, det var nog där jag fastnade liksom. Att man träffar personer, vänner, från liksom, ja, hela världen, så att säga. Alltså jag, nu har jag ju ett konto på en amerikansk server också, så det är, ja, det är jätteroligt. Så det är nog det som har fått mig fastna, det är liksom klubb. Ska se. Något jag skulle vilja ändra på med SSO. Alltså, jag skulle nog vilja att de, man är ju, det är ju flertal som har frågat det här med att varför inte kommer ut mer uppdrag och så vidare. Nu har de ju lagt upp flera stycken. Jag tycker det är jätteroligt att det här med att plocka blommor till fara och göra de grejerna och så där. Liksom det kommer ju mer och mer, och sen så kommer ju liksom alla de här grejerna som kommer komma framåt nu som vi har sett. Alltså, jätteroligt. Och så har vi månriket och ja, allt. Jätteroligt. Jätteglad över det. Men jag tänker också liksom på det här med, ja, både huvuduppdrag och jag känner att de kanske behöver skriva storyn längre. Det kanske är därför det tar sin lilla tid. Men jag känner att det tar en väldig tid. För i den här leveln så, uppåt, så kommer man ju ingenstans. Men liksom man står still, och det är väl mycket att man känner att man står still för att man kommer inte upp i level. Men att de fokuserar lite mer på XP-uppdrag, eller också liksom, jag tycker det är jätteroligt med nya banor eller såna här som vi kan få ibland, såna här extra XP-banor som vi nu har lite i Månriket till exempel. Och sen fick vi ju mer också på druiderna och vad heter det, ranchen och så, så det är jätteroligt. För det blir lite roligare att levla hästarna då. Det går ju fortare, så att säga. Ja, men lite så. Inte bara, jag tänker att vi behöver ju inte bara ha hästar. Ja. Men det är självklart, alltså det är ju stor del av spelet. Ja, men det var väl ett ganska långt svar på den. Ska vi se. Favoritras i SSO är svaret på. Oj, oj, oj. Vad håller jag på med? Men in real life. Nu ska vi se. Jag måste dubbelkolla bara. Och det var Roblox Ernst och Marsvin som frågade om jag fick lov att säga namnet. Och ja, jag, just nu rider jag ju liksom storhästar, så jag vet inte riktigt, alltså jag har inte tänkt på deras raser. Men jag tycker ju, jag tycker ju väldigt, jag tycker ju faktiskt väldigt mycket om islandshästar. De är, alltså, in real life så. Goa hästar. Så det skulle jag nog säga av dem jag, alltså, verkligen känner till.
Och så fjordingar också, ja. Men jag hade fodret som fjording och visserligen var extremt lata nästan, men han hade ju gått på bete väldigt länge. Var mer en sällskapshäst, men vi tog alltid hand om honom. Fick honom att röra lite på sig. Goa hästar. Skönt temperament. I alla fall han. Om jag har någon hobby, om jag går någon sport förutom ridning, i sådana fall vilka? Oj, men herregud, nu börjar jag med blomstergrejen istället. Ja, vi kan ta den. Alltså nej, inte längre. Jag har ju gått i allt möjligt. Men inte nu längre. Jag tror jag testar på typ det mesta. Men just nu så är det bara typ tränar hemma och så vidare. Eftersom jag ska inte befinna mig på gym nu, verkligen inte. Ska vi se. Ja, det är väl typ bara det. Ali frågar ungefär hur ofta vi levlar. Alltså, det är också väldigt olika. Det är inte alltid vi levlar tillsammans liksom. Ja, alltså det är väl lite så. Alltså, jag försöker ju levla mer och mer för att jag vill ha mina hästar i level 15. För jag får lite så här halvpanik om jag har för många att levla. Så det är väl. Ja, jag försöker göra det så gott jag kan. Men det tar ju sin lilla. Alltså, det tar ju egentligen bara 3 dagar om man gör alla banor. Så det är inte så farligt egentligen. Ja. Men så ofta jag kan. Om man säger så. Ibland kan man vara lite lat och bara, jag orkar ändå inte. Men ja, så ofta jag kan. Okay. Varför började många snigga med TikTok? Tycker också det är kul. Ja. Det var väl Räkan som hade TikTok. Jag hade TikTok, men det var privata videos. Jag har lagt alla dem privat. Och gör dem där helt enkelt. Till en ja, SSO. TikTok. Så hade det lite kul med det. Det var liksom ingen. Jag hade inte ja, tänkt riktigt på den saken, utan det var en kul grej och sen så höll vi på med det ganska, alltså mycket där i början. Ja. Och sen så joinade ju flera, alltså Janni hade jag haft ett tag tror jag, men hon hade ju haft för att liksom kika på andra tror jag för mig. Eller liksom hon hade bara haft det. Och ja, sen så hade hon ju, skapade hon ju några då. Men det är lite så här smått. Alltså, no offense, men smått irriterande att man inte blir trodd på att det, att liksom, alltså jag tänker speciellt på Janne liksom, att det är hon som gör videon. Man bara, hallå, vem annars? Om hon visar att det är henne, alltså hon är inne på kontot. Så är det väl ganska självklart att det är hon. Och när vi alla säger det. Så. Ja, och sen så har vi ju också Nemo som skaffade. Det är kul. Men det är ju inte lika så här intensivt. Det är liksom man kommer på och bara, men den låten passar ju där. Eller det var lite kul. Typ, så här, det måste vi. Ja. Det är inte lika intressant som i början, om man säger så. Varför gick du med i just Sneaky Dragons? Ja, alltså.
Jag ansökte och efter att jag visste inte så mycket om klubbar på Airstar. Då är det inte mitt vad ska man säga, inte min hemserver. Men så var det väldigt många som pratade om olika klubbar, inte bara Snickerdragas, men det var en väldigt stor grej av det. Och jag bara okej, okay. Så jag kollade upp då liksom, så såg jag att det var en klubb för äldre, eller vuxna. Och jag bara aha, vad roligt. Så ändå att det pratade så mycket om dem liksom, så där. Jag bara, men är det rätt kul? Och så kollade jag på en video och det verkar vara så himla roligt och liksom verkligen ändå ha sån, men det här bara genom att kolla på hemsidan så allting är liksom så väl, alltså genomtänkt och liksom bara en sån liten effort liksom gör det, gör allting roligare. Om man lägger ner lite mer tid, lite extra liksom, så gör det roligare. Så därför ansökte jag och sen gick jag bort från när jag hörde att servern hade öppnats igen. Då tänkte jag, nej, jag är inte inne en gång till med det kaoset som var. Och jag fick sedan ett meddelande och att jag blev antagen helt enkelt, eller fick en provtid. Och fråga på det då hur länge jag varit med. Jag har varit med i cirka en månad nu. Och står som medlem. Så ser jag. Favoritkaraktär. Jag antar att detta menas som en typ NPC eller något. Där skulle jag säga, alltså jag får vara sån här att jag går på lite Star Raiders. Jag tycker ju väldigt mycket om Lisa och Alex. De tycker de är riktigt sköna båda två. Och sen så tycker jag att Evigo är riktigt härlig. Alltså här är så jäkla rolig. Det är väl de jag skulle säga som ploppar upp nu liksom. Jag kommer säkert komma på någon efter videon. Men just nu är det de. Ska vi se. Skulle du resa ett år framåt eller 4 år tillbaka? Alltså, jag har inte spelat lika, alltså så länge. Och 4 år tillbaka, nu det är 20, 19, 18, 17. Alltså det är 16. Så jag skulle nog vilja resa framåt. För att se. Hur spelar det sig ut då helt enkelt? No big deal. Men ja, så det jag skulle nog vilja göra. Vi ser. Hur jag mår? Jo, jag mår bra. Varit lite upp och ner med mig det senaste, men just nu så mår jag bra. När jag fyller år. Jag fyller år den 29 februari.
alltså på skottår. Så jag fyller inte år varje år. Fyller år var fjärde år. Det var därför det hela blev liksom en skämtgrej. Mellan, bara för att jag och Vicky är födda på samma dag. Men det är 4 år mellan oss. Jag är 4 år äldre. Men vi är i skottår 6 och 7 år. Liksom. Det var där som folk liksom bara, hur gamla är ni? Det blev lite roligt där. Men. Vi har ju körkort så. Vi är smarta 6- och 7-åringar. Redan gått ut gymnasiet. Kan inte du tänka dig? Jag vill se. Favoritfrukt. Är jordgubbar frukt? Jag har ingen aning. Alltså jag är jättedålig på det här med frukt och bär och vad som är vad. Men alltså. Alltså jag tycker om de mesta frukten. Men det är ananas en frukt? I sådana fall tycker jag om ananas. Fast den får inte vara varm. Alltså ananas på pizza förstår man inte på. Men annars. Så. Och sen typ. Aprikoser, alltså såna här lite ovanliga. Jag kan tröttna ganska lätt på typ att man käkar banan i typ 5 år. Men typ lite citrusfruktaktigt. Om jag har något jobb? Nej, jag jobbar inte tillfället. Jag studerar till undersköterska. Hur det går med min kille i USA eller var han bodde? Ja, det stämmer. Han bor i USA. Det går bra. Det är ju som sagt att jobbet med distansen eftersom vi inte kan träffas. Men det går. Det går. Se, vi tar fort pinta nu tror jag. Vart har vi lampan där? Vad har inte jag svarat på den? Varför jag gick med i Sneaky Dragons? Jo, det har jag. Rebecca Rebell frågar om hur länge jag har spelat. Jag har spelat sedan 17, alltså 2017. Någon gång. Vad jag minns. Och syns jag. Nästa är om jag har Roblox eller Sims 4. Jag har inte Roblox, så kommer jag inte spela det. Men jag har Sims 4, alla packen där. Liten nörd. Jag gjorde faktiskt Sims 4-videos innan. Lite Let's Plays och sånt. Men alltså, det var ingenting som jag på en annan kanal, men jag tog bort den. Alltså, nej, inte kanal, vad heter det? Mapp. Nu ska vi se. Men det känns som jag har samma fråga flera gånger. Nej, det där var inte bra. Oj då, får nog rappa på henne. Herregud, pinnet kom för mig. Nu ser jag vilken roll jag har. Ja, men det är medlem. Det är som att sluta prata. Medlem. Alltså vilken roll jag har i Sneaky Dragons då. Och allt sånt står faktiskt på hemsidan ifall ni är nyfikna. Kan klicka runt där.
Jag bara söker på Sneaker Dragons på Google så kommer det upp direkt alltså. Jag vill se. Hur länge jag spelat SSO, det sa jag. Men vilken ras var din första häst? Och vad heter den? Ja, det var hästen som frågade detta. Jag tror det var faktiskt Spirit. Bara för att jag var trött på att han sprang runt. Jag tar liksom inte av det. Va? Nej, hästen närmar sig. Du är närmare Spirit eller vad hon sa. Men efter om man inte liksom bryr sig om honom så tror jag det var ett engelskt fullblod. Som heter Thunder någonting. Jag kommer direkt ihåg. Jag gud vad hemskt att känna mig. Jag måste börja skriva ner dem här. Men jag ska lägga ut på min Instagram sen vad... Alltså alla mina hästar, jag har inte riktigt kommit ut. Jag har varit lite mycket. Nästa fråga är vad jag tyckte om att det här stod öppen så länge. Ja, det tyckte jag var väldigt, väldigt dumt. Jag menar, det är kaos när jag står uppe i en dag, några timmar liksom. Och nu var den uppe i, vad det är, kanske typ 2-3 veckor eller något sånt senast. Och man, alltså, det måste ju vara... Det kändes som i alla fall att det var att de hade glömt stänga den eller något. Så, ja. Popcorn eller godis? Jag skulle nog säga de här, vad heter de? Dödskallegodisarna, om ni vet vilka jag menar. De här, vissa, de som är typ lakishallon. Och så finns det de här skum. De som är typ rosa skum huvuden typ. Sådana gillar jag. Jag tycker om lakris. Om jag har något... vänta, nej. Nu missar jag något. Okej. Följa tillbaka. BFF undrar vilken ras jag vill ha i spelet. Alltså jag skulle typ vilja ha... typ en irländsk sporthäst. Eller något sånt. Heter de så förstås? Jag tror det. Ja men... Oj, jag tog inte poängen här. Det. Men ja, något sådant tror jag skulle vilja ha. Om ni vet vilken jag menar. Om jag har några djur. I sådana fall var Ödel och Vicket. Jag undrar Edith. Jag hade en hund. Men... han finns inte längre. Han springer på den eviga ängen just nu. Men det var en amstaffmix, jättefin. Just nu kommer jag inte skaffa någon mer djur på ett tag för... just nu, men alltså jag studerar, jag har inte riktigt tid att bo liksom. Jag bor själv just nu, ett stort hus, så jag känner att jag vill fokusera på bara vara, liksom. Och kunna åka vart som utan att behöva, man ska inte behöva tillita sig på någon annan om man vill ha djur. Och det känner jag att i det här läget så behöver jag göra det. Okej. Okay. Då ska vi se. Kommer nästa fråga.
Och det är spännande. Hade du velat leva i SSO eller? Alltså, jag skulle nog vilja, alltså, om det var, liksom, man var sig själv utan liksom en pixelgubbe eller ja, att det såg liksom normalt ut för en själv, om man säger så, om du förstår. Och att man hade liksom sin egna, typ som Linda, en egen lägenhet eller vad man ska säga. Så ja, alltså, det skulle vara ganska häftigt. Och kunna ha, varför, jag har inte den grejen, jag har mitt eget liksom stall eller liksom häst eller så liksom, och bara kunna ha stallflicka som hjälper till, och så kan man liksom tänka på att gå in och kunna välja vilken häst du vill. Det, och ha råd liksom med så många hästar. Liksom bara, jag vill rida en Irish Cob idag. Ja tack. Så nej, men det skulle vara kul. Också att man skulle, ja det skulle vara fräckt om man skulle kunna träffa sina typ, ja, kompisar och alla andra i spelet, att de också typ bodde i spelet. Ja, gud vad nördig jag låter nu. Favoritgodis? Ja, men det sa jag ju nästan typ förut. Favoritdricka? Ja, jag har ju den här, en dålig vana med Monster. Energidricka, inte bra. Ta inte efter det. Drick vatten, det är bra för dig. Se, vilken av morganhäst och danskt varmblod? Ja, jag köpte ju precis, eller precis. Jag köpte tre hästar. Och då var en av dem en sån här, den här äldre morganen. Jag tror jag la upp en bild på det för inte så länge sedan på Instagram. Och jag gillar den jättemycket. Vad jag vet så finns det väl bara ett danskt varmblod. Det skulle jag faktiskt vilja. Jag ska nog skaffa den. Vi får se. Men för tillfället kommer jag nog säga Morgan, för det finns fler choices eller valmöjligheter. Också nyare modeller om man tycker de är finare. Om du fick välja att ta bort en grej från SSO, vad skulle det vara? Ta bort en grej. Den var lite svår. Alla buggar. Ja, tack. De skulle jag ta bort. Eller alltså, inte bugga på det sättet. Alltså, jag menar alla de här glitcharna som kommer, till exempel nu har vi det här haft problemet att vi inte kan fixa med djuren på grund av att man inte kan leda en ko eller får, så vi måste logga in och ut för att få allt annat. Såna grejer tänker jag på. Skitstörigt. Och sen var det, rider du något IRL eller har du gjort när du var mindre? Ja, det är ju jag till både och där. Läsa eller lyssna på en bok? Alltså, jag har aldrig lyssnat på en bok, men jag kommer faktiskt göra det bara för att jag vill. Ja, det verkar ju så här, det verkar jättemysigt att typ gå runt och städa och lyssna på en bok. Istället för att typ man stressar, lyssnar på musik, någonting sånt där. Jag vet inte, jag lyssnar på en bok verkar så lugnande. Och plus att om det är en bok som jag verkligen jättegärna vill, alltså, läsa då. Så kan man ju bara lyssna på den medan man gör massa andra grejer i huset. Det är ju liksom, ja, det blir jag.
Så det ska jag nog faktiskt börja med. Men tills nu så har jag endast läst böcker. Och vissa känner jag att man ändå vill ha sin egen röst, om du förstår vad jag menar. Att man inte vill att någon annan berättar den för dig, utan du vill faktiskt göra ditt eget av det. Ska vi se. Nu kommer några som jag tagit från, som jag fick på Instagram. Alla de här var från TikTok. Men här är några som skickade på Instagram. Och en som frågar vad jag har för en dator. Det är en som jag köpte från en kompis till mig. Som han har byggt den. Ja, den har ju fått några uppgraderingar efter det, men det är dags snart igen här. Den behöver lite raminne och lite annat gott och blandat här. Så det är liksom ett hopplock, om man säger så. Så jag kan inte säga att det är något speciellt. Så jag har det och så har jag två stycken monitors. Helt enkelt skärmar, två skärmar. Vilket jag också tycker är alltså guld värt att ha, inte bara en skärm. Och då kan man, till exempel nu, jag spelar på den andra, jag har frågor och inspelningsprogrammet på den andra skärmen. Så jag kan hålla koll. Så det tycker jag är väldigt bra. Men herregud, nu måste jag bara hitta det här. Oh, det är så mycket på S, har ni tänkt på det? Starshine Ranch, så. Vad är det bästa med Sneaky Dragons? Jag skulle nog säga alla i klubben. Och inte bara alla i klubben, utan också alla våra olika personligheter. Att vi, alltså det är inte någon som är den andra lik. Inte helt och hållet i alla fall. Men att, och också att liksom vi kommer överens och vi förstår varandra. Det, ja, det bara känns väldigt bra. Ja. Det och sättet folk bryr sig om varandra. Jag tycker det är väldigt viktigt. Att alla har ett liv utanför. Och det ska man, det måste man respektera. Sen har vi Sofie 2009 som frågar om vad jag har för en drömuppdatering. Ja, just nu så skulle jag faktiskt vilja, för jag tycker det är lite mysigt att man inte kan, ja, vi har ju picknick och vi har ju sådana grejer, men det är saker som saknas där, som till exempel förut när man grillade och så hade man ju faktiskt korv på grillen, eller om ni förstår vad jag menar. Det har vi inte längre. Ah, nej, jag kommer förlora. Nej, man. Så liksom, alltså sådana här små futures liksom. Och också vad heter det? När det kommer till café och sådana grejer, att man faktiskt, oj, vad trött jag blir. Man faktiskt inte bara sitter och glor på grejerna, utan man faktiskt kan. Men oh, jag orkar inte. Att man faktiskt kan typ ta upp kaffekoppen. Det skulle inte vara så dumt. Lite sådana små pysselgrejer. Gud, det här går inte bra.
Men ja, just nu är det det. Jag försöker komma på någonting liksom. Nej, och en sak till. Att man inte får vara taskig så, men att man faktiskt, om man vill ha till exempel event med klubben, jag tror alla skulle uppskatta det, att man kan välja att bara se klubben. Så att det inte blir massa, så att man liksom kan bara typ trycka på en knapp liksom, bara att man mer eller mindre ignorerar alla förutom sin klubb. Bara för att alltså, vissa blir väldigt lätt distraherade liksom, om någon står och typ stegrar i en eller och så vidare. Och det förstår jag. Och då blir man ju ignorerad och det är inte så roligt för den personen som blir det heller. Men jag menar, vad ska man göra liksom? Det är inte kul om någon gör något liknande eller kommer fram och pekar en rakt i ansiktet liksom. Det är klart man blir ignorerad och det är inte roligt. Så jag tror det skulle vara bara en bra grej faktiskt. Just för event och lite sådant. Ja, men vi har kommit till slutet av frågorna. Och nu ska jag försöka få upp den här videon i tid. Ja, men tack så mycket att ni tittade och så ja, hörs vi snart igen. Ha det så fint!